FSA en stifting för Føroyskt annaðmál och vi har sedan november 2022 undervist i FSA här i Kambsdali. Vi undervisar tillflyttare, det vill säga folk som bygger i Føroyskt, utlänningar, men som inte har først som sitt första mål och inte att styrka sig målsliga föreläggarna i Føroyskt. Vi undervisar efter en alltjåa liste som heter CEFR. Det vill säga att närmingar tar där söka in i skolan för att bölka efter stöje så att närmingren får ett höskande undervisningar till på. Så jag valde FSA tror att jag är tribut och jag vill prata samman med bötterna först. Det är då så väl nu så jag må lära mig mer. Jag valde FSA tror att jag vill huxa om att lära mig mer om Føroyskt mål och bli bättre i Føroyskt. Tror att man arbetar vid bötterna så man då det. Alla kan söka FSA som inte har Føroyskt som första mål. Och vi röjnar att ha ett tillbå till öll så vi röjnar vi tar undervisning på om dagen och om kvällen. Vi har partvis online undervisning så läs att det blir till att vi enskilda personer att rätteslägga sig en dag här man även kan komma här i Kambsdali och lära sig först. Vi synar och att något som man annars häver i livet någon sig. Så med då man väl lärare det då så väl att undervisa. Så tar nog vi har valt att gänga här i minna av Kambsdali. Man ska söka in i FSA om man inte har lärt att förska mål bättre. Och jag vill vimmäla att oavsett om du är nybörjare eller att du är sintra av förskolan eller handliga väl så har vi ett immest tillbå som är höskande till att lära först mål. Här att säga så har vi ett gott sammanhåll, god skillnader i flocken och man ser ofta att de som har gynnsier få några vinnarlös som halta att anna skolagången i liv och eisne. Det halta är fantastiskt stuttligt, spännande, bäge till att lära målet och möta oss i era folkne och höra tøyra söve, till att vi är rävliga imuskar och det är fantastiskt att möta så nekva stuttliga, festliga och lärare som brukar nekva typa och röna göra det mega spännande. Jag har alltid det ordentligt stuttligt och anbefaller till öll. Ja.